Men du, vad drömmer du om i framtiden? Att forska om barncancer. Och så vill jag komma på en medicin så att man inte behöver ta så mycket mediciner i blodet, för det har jag tyckt varit väldigt jobbigt. Problemet med den typen av cellgifter som du får, det är att det slår på hela kroppen, det är därför man får så mycket biverkningar. Medan de här lite nya medicinerna som är på väg att komma kommer slå mer specifikt så att de bara slår ut leukemin och skonar liksom de friska cellerna i kroppen. Och det gör då förhoppningsvis att man kan få mindre biverkningar och kanske också inte alls behöver behandlas lika länge. Du har ju varit under behandling i ett par år och det hoppas jag att inte barn i framtiden ska behöva. Om hur lång så här framtid tror du att det kommer att vara möjligt? Kommer komma, säg inom 10-20 år. Det tror jag.